Stil FN-hjälpen. Nu snurrar det. Ja, nu snurrar det. Nu kommer vi in här, Ludde och Anders från Paff, med en tavla. Som vi ännu inte riktigt vet hur den ser ut. Men den är i alla fall donerad av Lasse Åberg. Filmskaparen och musikern och konstnären och allt vad han är. Stig Helmer om inte annat. Ja, och Stig Helmer. Som Paff samarbetar med och vi är en av huvudsponsorna i det här fantastiska stilprojektet. Så vi har gjort en sån här spelautomat med Lasse Åberg som heter Sällskapsresan. Så han är vår ambassadör i Sverige. Och så skänker han överskottet till Östersjön. Och så frågar vi honom, kan du också vara med och göra någonting i det här Stil FN-projektet? Och då sa han, självklart, kom och hämta en tavla och så får vi se vad ni kan göra med dem. Vi får se vad Trille bakom kameran där sen hittar på. Jag gissar att det blir en aktion. Ja. Bra det. Det ser ut att vara någon slags gris. Här ska vi se. Här är grisen. Och jag vet faktiskt vad den heter. Vi ser om det kanske reflekterar sig. Den heter Mouse and Pig. För här kan vi se Musse Pig i grisens fläckar. För det är ju Lasse Åbergs favoritmotiv, vad jag förstått. Musse Pig. Och det här är då, har jag också fått lära mig när jag var och hämtade den på galleriet, att det här är då en original litografi. Nummer 79 av 290. Och det betyder ju då att de gör ett slags tryck, jag kan inte detaljerna här, men och så trycker man upp det i ett antal exemplar, sen förstör man originalet så att det inte går att trycka fler. Så det finns ju bara då 290 av Mouse and Pig. Och det hoppas vi kan bidra till en fin peng till Rädda barn från barnen. Absolut, det är riktigt utmärkt syfte. Så vi ska hjälpa till med så mycket som möjligt, om inte annat så kan man vinna Sällskapsresan sen också. Donera lite pengar och vara med i utlåtningen av den här Sällskapsresan.